Vi har alla haft makt över någon eller något. Vi vet alla hur det känns och vi gillar det. Nej, nej, men är det ingen som bestämmer här egentligen? Men någon måste ju bestämma. Om jag bara försöker gå lugnt och försiktigt och se normal ut, så kan ju inte någon tycka att jag är konstig. Om jag hade makten, rabba, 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 rej. Om alla människor skulle lyda mig, vad skulle jag då göra, säg? D-E-M-A-K-R-A-T i demokrati. Härskartekniker. Hallå? Det finns alltså 5 grundtekniker och sen så har det tillkommit fler. Ska vi se här. Osynliggörande. Hallå? När man ignorerar någon eller låtsas om att den inte finns. Till exempel att du säger någonting till några och de inte hör dig eller ens tar in att du är där. Då blir du osynliggjord. Hallå? Fixa fred på jorden. Rabba, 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 rabba dig. Och ett jetplan måste jag ju ha att köra med varenda. Ansvar. Vi ser vad det är för smarrigt i fikat idag då. Har du fått en kladdkaka? Ja. Och det är det kan finnas nötter i den. Oj, vad klappt. Det var verkligen klappigt. Men du i alla fall. Du skulle inte vilja ha lite chokladtårta i ansiktet. Det ska vara så nyttigt och bra för din. Nej. Den är god. Nej, det vill jag inte. Sluta, sluta! Danny! Till du vill ha. Varsågod. Du vill ha lite chokladtårta i ansiktet. Du vill det? Kom igen! Förlåt! Jag kunde bara inte låta bli. Förlåt! Men det ser faktiskt ut som du har bajs i ansiktet. Kolla, det ser ut som att du har bajs i ansiktet. Nej, men förlåt, jag sa inte att jag vill ha det. Bajs, Lisa! Ansvar. Vadå, men det är väl inte mitt ansvar? Det är väl inte mitt problem? Ja, du tycker jag är feg, men jag är strateg. Om jag inte teg blev det värre. Jag sköter bara mitt, du får sköta ditt. Valet är fritt i ditt liv. Pow! Jag är inte alls rädd, faktiskt inte rädd. Kunde bli sedd om jag sa något. Jag önskar jag vågar, men saknar nog toga. Jag har aldrig känt att någon haft makt över mig, förutom mina föräldrar. Jäkla förbannad, jag blir galen, jag fattar inte varför det blir så här. Jag tycker jag försöker, för så får jag bara skit tillbaka. Hon tror hon är någon sorts kung. Ska sitta där och bli servad medan hon glor in i skärmen. Vad blir det för middag? Äckligt, varför finns det ingen O'boy? Ja, men vi är ju inget hotell, vi är en familj. Hejsan, hejsan, hejsan allihopa, här kommer jag igen med min roliga Lacho Lajban-låda, va? Nu ska vi se vad som är i lådan idag då. Är ni beredda? Ja. Hallå, vänta! Hallå, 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 hallå! Det här lät som hela EU-parlamentet hade tryckt ner sig här i lådan. Nu ska vi se, om ni är lite tysta här ska vi se om ni kan... Hallå. Oj, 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 oj. Nu har vi fått storfrämmande, må jag säga. Och då, alltså jag exploderar, jag blir så förbannad och jag känner mig så himla, ja, dum och maktlös. Och jag skriker att hon är en lat jävla unge
När jag försöker säga något, säger åt henne att hålla käft. Jag blir så provocerad. Jag skriker att jag går och klippa till henne. Och jag vet, det är fel. Fel! Ja, ni var också bra, men lyssna här. Alltså, fy fan, vilken dålig förälder det är, alltså. Kom, jag bara.